Robinson här, så var det ju helt andra tankar som kom till mitt sinne. Som vad då? Va? Ja, alltså, vi var ju tvungna att överleva. Nej, jag kan inte, det blir för... Nej, men berätta, vad var det för någonting? Vi dödade fåglar. Va? Vad har du legat med någon annan? Jag hade gjort det här förut. Okej. Okay. Kanske inte spelar någon roll då. Om vi båda vill så kan vi låtsas som om ingenting har hänt, eller hur? Så enkelt. Om ingen har gjort något. Eller? Alltså... Vad fan? Vad driver du med mig? Vad menar du allvar? Har du legat med någon? Är du helt jävla dum i huvudet, va? Alltså här. Du, ursäkta. Ska vi knulla? Nej, tyvärr. Större, du vet, morsan hon är alltid... Tror du jag vill låna din jävla lägenhet, va? Jag skiter i hur jävla fint du har det. Jag trivs jävligt mycket bättre i mitt råttbo, ska jag säga. Du, jag sysslar med någonting som jag i alla fall tycker är kul. Och du kan ta dina jävla pengar och stoppa upp dem i röven. Och morsan, hon bryr sig inte ett jävla skit, det vet jag. Ja, hon kan fan vara så jävla orolig hon vill. Jag skiter i din jävla lägenhet, jag tänker aldrig låna den.